3, 2, 1. I veckans Händer i helgen då får vi stryka mannen som slagits mot James Bond och lär oss hur man skjuter någon på ett trovärdigt sätt. Ja, på låtsas. Vi tar oss till filmens fejkade värld. Till Knivsta. Kontrasterna måste ha varit stora när Sveriges första professionella stuntman Lars Lundgren flyttade hem efter 24 år i Hollywood. Och vi börjar med att berätta hur allt startade. Det är bättre att börja med en smäll. Okej, vi börjar med en smäll. Och det ser ut som okej. Du blir träffad. Eller? Ja. Mer då? Ja. Efter några filmer i Sverige drog Lars Lundgren till Hollywood som 27-åring för att testa lyckan som stuntman. Efter några hundår tog karriären fart ordentligt och han var stuntman i filmer som Total Recall med Arnold Schwarzenegger och Bond-filmen License to Kill med Timothy Dalton. Det måste stå så. Så? Ja. Nu går en linje ifrån kameran genom ditt huvud och hit och fortsätter. När jag korsar den, då ska du ta över. Och gör du bara, gör du bara så här då ser det minst mer löjlig ut. Okej. Så du ska i alla fall runt och visa ansiktet till kameran helst. Aha, men du... Och spotta blod. Ja, så är jag. Okay. Och så måste man sälja smällen. Sälja? Hur säljer man? Till publiken. Och den som var bäst på det var John Wayne, för han sa alltid så här: "Hell, I ain't gonna hit you." Då visste man, nu kommer en smäll. Och då är man så här, när kameran flyttar sig, så nu kan ni se missen. Då är man så här långt ifrån. Närmare får man inte vara, för då kan man ju gilla varandra. I ain't gonna hit you. Nej, ni gjorde ju inte fel. Ni gjorde ju ner så här. Nu träffar jag här. Ja, just det. Sorry. Du måste korsa den här linjen här någonstans. Just det. Okej. Efter 24 år i Hollywood och med mer än 70 filmer på CV:t flyttade Lars Lundgren hem igen tillsammans med hustrun Karen. Nu bor han i Östtuna utanför Knivsta där han startat stuntskola. I helgen drar en ny kurs igång. Är det här något uppriggat eller? Ja, det ska göra en ganska stor grej. En mjuk explosion här som du kan få stå framför. Då har jag brandsläckan, för ibland så börjar det brinna lite i gräset. Men inte i mig eller? Nej. Jag måste gå och hämta bomben. Du, det här var en... Schysst gammal skylt. Ja. No parking anytime except Universal Studios. Don't me. Ja, det är en trofé. Har du använt en dykarutrustning någon gång? Aldrig. Den här skulle Isabella skura upp och slänga i ryggen på ryssen är dykaren, men han ändrade hela slagsmålet och slutet. Han ville hellre spendera en extra dag med en kärleksscen mellan Isabella och Stefan Sauk. När du liksom ser filmer, kan du se en film avslappnat utan att hela tiden tänka men där har de gjort så där och där har de trickat så? Ja, nej, det kan det. Kan min fru hatar att se på filmer. Hon hatar att se på film? Med mig, ja. Med dig? Varför det? Nej, jag talar om fel. Man blir så förbannad. Du sabbar stämningen. Ja, när de håller en pistol helt galet. Har ni sett Nolltolerans? Ja. Då kommer nog tomten som blir skjuten i filmen. Den här skjuter jag! Pappa! Det var jag. Det var du? Ja, blod kvar på hatten där. Jag fick behålla kostymen för den blev förstörd. Så nu är det jultomte varje år också? Här i byn var jag det flera år. Nu har ungarna vuxit upp. Jaha. Jag har förvarnat grannarna. Okej. Okay. Det gör jag alltid bara för att där har de ett kattpensionat. Vad tycker katterna om din verksamhet här? Nej, nu är det bara två ungkatter där som inte bryr sig så mycket. Fick du höra någon gång att men du skulle ju vara liksom den här? Ja, det har jag hört faktiskt. Vem då? Al Pacino. Ja!
Nu när du säger det. Och nu kommer det inte att flyga massa eld på mig, va? Utan det... Nej, hoppas jag inte. Okej. Okay. Mer då? Ja. Rullar du? Ja. 3, 2, 1. Oh, shit! Ah! Fan, vilken smäll. Oh, shit! Ah! Hej, vem är det här då? Det här är Bam Bam. Pang! Inte vifta. Inte vifta. Stilla. Stilla. Men du, saknar du USA och Hollywood och sådär? Ja, på vintern. På sommaren har det bra här. Ja. Hur var det att flytta från tillbaka hit? Ja, det var kul faktiskt. Det var det? Ja, men allting var så litet. Det var ett glassigt liv eller var det hårt slit eller... I USA? Ja. Nej, det var helt underbart. En helt annan värld. Från Hollywood och allting till Konsum i Knivsta. Hur var den kontrasten? Hur var det i början när du flyttade hit? Då var det svårt. Då tyckte man att det fanns inte allt man ville ha. Men nu är det mycket bättre. I Knivsta har ju vuxit. Det är ju Kvantum nu. Så det är lika stort som vilken affär som helst i USA. Hur håller man en snär? Jag antar att det är viktigt för en stuntman att kunna. James Bond, han står ju alltid så här. Va? Och det har ganska löjligt egentligen. Alltså, men det har med pondus att göra. Men det är helt åt helvete fel. Här nere ska det vara. Och så upp med. Okay, och så tittar du alltid med båda ögonen. Så ska man? Okay. Ja. För om jag blundar så här. Och det kan ju komma en jävla där och skjuta mig. Nu ser jag i dörren. Jag ser dig också nu. Jag ser dig faktiskt. Vad du håller på med. Ja. Du slog. Ja. Eller också, gör så här istället. Slipper du gå och krypa så där. Stå här. Stå med pistolen neråt då. Och titta in genom fönstret. Sen när du går in nu och gör som du skulle göra där inne. Ja. Skit och stänga dörren. Ja. Då hörs ju det. Ja, just det. Så fort du flyttar framåt så måste du säkra det området. Håller du upp den så då? Nej, då håller du upp den. Då håller du den så. Håll inte Persbrandt mycket på så här. Sen har du sett att det är tomt där inne. Ja. Då ska du ju kolla det läget. Ja. Du kommer ju aldrig in så här. Va? Förstår du någon jäkel bak, då bryter han i armen av det. Det bästa är om man böjer sig ner och tittar. Så han räknar med att man kommer in i den här höjden. Ja, tagning.